Att söka och samla är en sak för sig, därför att man inte kan se någonting annat än det man söker efter. Om man plockar lingon ser man bara det som är rött, och om man letar ben ser man bara det vita. Var man än går ser man inget annat än ben. Det här citatet, som är hämtat ur Tove Janssons Sommarboken, tycker jag på ett bra sätt illustrerar vad det innebär att vara museiman. Och kanske särskilt vi som jobbar på nationalmuseer, vi vet att det arbete som vi gör hjälper till att skriva nationens historia och skapar bilden av nationen. Vi befinner oss just nu i Livrustkammaren i Stockholms slott. Och bakom mig här så kan ni se hästen Streif som Gustav II Adolf red på vid slaget vid Lützen 1632. Ni kan också se de vapen som användes vid Gustav II Adolfs begravning, bland annat Storfurstedömet Finlands vapen. Och Gustav II Adolf, han var på ett sätt en av de första som förstod vitsen av att spara sina kläder etc. för att de sen skulle kunna användas i historieskrivningen. Så på 1620-talet så lät han meddela att även hans kläder skulle bevaras, och på så vis så startade Livrustkammaren som museum. Det här med att arbeta på museum och skriva historia, det är ju en viktig uppgift, för vi vet ju att historien är en berättelse som hela tiden förändras med ny forskning, med internationella kontakter och med intresse för nya frågor. Alla de här sakerna tillsammans gör att den historiska berättelsen förändras hela tiden över tid, och vi får en bredare historieskrivning och många olika perspektiv. Och jag kan tycka att det kanske är en av de viktigaste uppgifterna vi har som museer, att också medvetandegöra våra besökare och kanske inte minst de skolklasser som kommer till våra museer om att historia är en berättelse och att den är föränderlig. Och det tycker jag är på ett så bra sätt illustrerat i utställningen Annan land, där man lyfter upp gamla berättelser, gamla sägner, men också saker som vi har tagit för givet, och vänder och vrider på dem och tittar på dem på ett nytt sätt. Det här visar ju också med vilken ödmjukhet vi måste arbeta som museitjänstemän. Att varje val vi gör påverkar alla skolbarn till exempel som kommer igenom våra museer och den berättelse som vi berättar. Vi har en lång och gemensam historia, Sverige och Finland. Och det är därför också jätteroligt att vi har fått vara med och se hur Nationalmuseum har byggt om sina basutställningar. Redan i forntidsutställningen är vi glada över att få visa den guldhalsring som är nästan 2000 år gammal och som hittades i Nohusis utanför Åbo på 1700-talet. Våra kontakter genom århundradena har format både Sverige och Finland. Och den här gemensamma historien som man på ett så fint och viktigt sätt lyfter fram i Annan land tål att visas mer i skolklasser och i våra museiutställningar. Jag vill önska er lycka till med invigningen av Annan land, och jag ser mycket fram emot att komma och se den själv så fort det går.